Vad var det för något, Sigge? Va? Var det småttingar? Vad gör man med dem? Hej! Vad har vi för dåligt väder? Har vi dåligt väder? Så duktig ut och kissa. Hej på er! Tjenare! Ska vi gå en liten sväng? Ja! Ah! Var hamnar vi? Oj! Är det valparna, Jussi? Jussi, kom! Hej! Ser du? Va? Oj, så duktiga små hundar! Oj, oj, oj! Tupp! Försvann du i en grop? Försvann du i en grop? Det var djupt. Här är dörrbröttan, va? Vi vill inte ha någon som ramlar ner här från en terrass. Nej du, nej du. Sån. Oj, någon som bajsar. Hej på er! Är ni ute? Men så roligt. Tänka sig. Hallå. Va? Tjenare. Hallå, är du här du? Ja, du är här du. Hänger med runt huset. Ska vi köpa koppel idag så vi får gå på promis? Där på det, du lillspann. Vad är det spännande här? Gud vad du tankar ut. Hej på dig. Tjenare. Hej, är det Zelda? Jag tror att det är lilla Zelda. Ja. Och vem har vi här då? Men det vet jag inte. Hej på er. Tjena. Men är vi utomhus? Tjenare. Är det Iris? Iris. Vi vet inte vem som är Iris och Zelda. Vi måste komma fram till det snart, va? Vi måste komma fram till det väldigt snart. Så, vad säger ni? Jag var ute färdigt. Så, puss. Såklart, men jag vill väl utmana och utvecklas och samtidigt så har det liksom, hon har följt med mig jättemycket liksom hela min uppväxt, så jag känner att jag vill hylla henne lite grann också. Fast du får inte bli Whitney Houston. Nej, jag vet, jag måste bli riktigt. Ja, det finns ju väldigt många faror att göra en Whitney Houston-låt för att försöka göra sin egen variant utav det. Det är inte helt enkelt. Ja, eftersom jag har lyssnat på den här låten 1000 gånger så kan jag verkligen varenda liten grej som hon gör, och nu är utmaningen att försöka lägga in mig själv i låten helt enkelt. Sången, det är ju liksom, det är inget problem. Du sjunger ju perfekt, det kan inte bli bättre. Men sen har vi ju en annan grej som jag har tjatat rätt mycket om. Du måste bli artisten inne, exakt, stjärnan inne och inte musikern inne. Jag står bakom mick och blunda, inget bra. Inget stativ och lite rörelse. Det är kanske lätt att det blir väldigt perfekt, men Magnus vill att jag ska
Oj, oj. Inte äta upp. Tack, tack. Crazy bitar. Och det blir som vandraren nu. Glödde din. Nu är det inte mycket kvar av den där båten. Jag gillar ni era nya halsband då? Va? Jag gillar ni era halsband?